Nu har jag alltså en bild över hur min kurs ska se ut, men hur går jag tillväga? Vi kan dela upp det du ska göra i tre olika steg. Första steget är redigera inställningar. Här behöver du alltså sätta in namnet på kursen. Du ska välja om kursen är klar att visas för studeranden eller om den är dold medan du arbetar med den. Här väljer du kursformat och antalet delar, sektioner. Här kan du tvinga fram ett språkval om du vill. Du bestämmer om presentationerna ska följas upp. Och vill du ge andra namn åt deltagarna så gör du det här. Det andra steget är att aktivera redigering, antingen genom att klicka här eller att klicka här. Och därefter lägger du till en aktivitet eller resurs. Och nu lägger jag till en etikett. Aktiviteterna eller resurserna kan du flytta efter att du har lagt till dem. Du drar och fäller dem på ett nytt ställe. Du kan fortsätta att redigera dem här. Du kan kopiera, du kan radera dem eller dölja. Dölja är behändigt i det fallet att du har svar till någon uppgift som du vill lägga in på förhand men vill inte att eleverna ska se innan provet eller uppgiften är gjort. Du kan också dölja en hel modul genom att klicka på öga här. Och det tredje du måste göra är att få in användare till din kurs. Och då går du till metoder för registrering. Här väljer du alltså manuella registreringar om det är du som lärare som går och plockar in de elever du ska ha till din kurs. Om du vill att eleverna själv ska söka upp din kurs och registrera sig så ska du aktivera självregistrering. Nu är den alltså inaktiverad och nu är den aktiverad. Det här var alltså de tre steg som du måste utföra. Det var alltså redigera inställningar, aktivera redigering av hela kursen för att lägga till material och metoder för registrering så att du kan få elever eller deltagare till din kurs.